Va? Ja, jag blev distraherad. Jag vill titta på den. Vad är den här sak? Va? Vad är kanten och sak? Med huvud. Ja. Det. Ja. Tack, jag har Nick. Hej. Hur mår du? Ja. Har du roligt? Ja. Vi filmar en line på Nick nu. Eller? Ja, då vi kör sin line först då. Nej, men du vill göra en line. Ja, visst. Jag har det som kanske. Jag tycker också det är jävligt varmt. Ja, shorts. Det var rätt smart faktiskt.